På fredag kommer vi höja priserna på alla guldsmycken. Två gånger per år så går jag igenom priserna och kollar så att de ligger där de ska eller om det har ökat kostnader för någonting eller så. Och tyvärr när jag gjorde det denna gången, nu precis, så såg jag att guldpriserna har bara råvarupriserna för guld. Det har typ blivit mer poppis att investera i guld, eller jag vet inte. Om fler investerar i guld och priserna går upp så påverkar det också vad vi måste betala för det guldet vi köper. Så att typ alla guldsmycken kommer öka med 10-15% ungefär. Så har du spanat in något guldsmycke så är tips att köpa det innan fredag den 6. För då kommer jag sätta in alla nya priserna i webbshoppen. Silvret var inte påverkat så mycket denna gången. Det är typ några små justeringar här och där. Men där låg alla priserna bra med de marginalerna vi behöver. Så att guldpriset. Är det för att folk tror att vi ska gå i lågkonjunktur? Då brukar guldpriset gå upp. 2008 gick det upp väldigt mycket. Jag hoppas det går ner snart igen.